att göra så. Hallå Jimmy Almen och ditt sagofrö Jonas. Vad heter du efternamn? Wickman. Wickman. Mm. Med W och CK och hela. Ja. Ja. Två N på slutet. Nej. Nej. Ja, men vad kul. Och där är ju en rasist som har gått och gömt sig. Han hade kanske bråttom hem också. Ja, det kan ju hända. Jag tror att han brukar inte stanna kvar så mycket. Han är lite hemlig. Mattias Bidner heter han. Väldigt driven. Och det är hans rätta namn? Ja, det är det. Vad jag vet. Om han inte har lurat mig från första början. Det har han. Han är ju hemlig. Ja, han är ganska hemlig. Ja, vad kul. Och vi har precis hört er spela och det var ju helt fantastiskt. Ja, vad roligt att du tyckte det. Jättemysigt. Och nu berätta lite om musiken. Hur skulle du beskriva den, Jimmy? Ja, jag försökte just göra det häromdagen. Eller jag började skriva brev till Sveriges Radio för man kan lägga upp låtar där på en musikportal som redaktörerna kan gå och lyssna på och plocka in i olika program. Så det kändes som, ja, det måste man ju prova då. Mm. Och då skulle man, och då tänkte jag i presentationsbrevet, då skrev jag någonting om att det är väl en form av, det är väl visor eller möjligen vispop tror jag man kan säga att det som jag spelade idag i alla fall, att det ska klassas som kanske. Med kanske lite rockiga inslag möjligen och sådär. Ganska textbaserat, eller det är ganska väl avvägt. Musik och text är ganska viktigt i, jag skulle säga till 50-50 nästan faktiskt, i de flesta låtar. Jag skulle säga det som utifrån, tror jag stämmer. Att det också är en, att det är adderat till vis pop rytmer och alltså utökat lite. Men annars är det, känns det väldigt så att du tänker mycket, skriver bra texter och så spännande ackord framförallt också, fast det nämnas. Ja, precis. Vi vill gärna variera med, eller tycker om att variera med harmoniskt, att det blir kul och, alltså för mig själv. Och jag gillar ju mycket alltså, gammal progressiv musik som Genesis och Yes och sådana där som är väldigt duktiga musiker och avancerade ekvilibrister ibland. Så här. Det är ju inte jag, men jag menar, jag tycker om det och då här och där försöker jag med på få in sådana inslag i melodiskt. Liksom. Du nämner det här. Ja, alltså du ska alltid vara då tillbakahållen, men du har ju ett förvånande ackordföljder ibland och sånt där som är jättespännande tycker jag. Att man inte kan räkna ut var du ska landa på, det är ingen tonika. Som... Nej, det kanske inte följer i blues-skalan alltid helt. Nej, men det är ju det som jag precis gillar, det jag tycker om. Och det särskiljer sig därför, vill jag säga, som kommer utifrån sådär. Ja, men du är van i dig själv. Ja, jo, ja, precis. Jag blir trött på mina låtar, kan jag tycka ibland. Men det är roligt att höra dem så här live då, tillsammans med andra musiker. Nu blir det på ett helt annat sätt. Det är jättekul att spela. Det är kul att spela med ett band. Alltså, eller ha ett band tillsammans liksom, som ja, har ett gemensamt mål. Och så att, det är inget självändamål att det är jag som har skrivit låtarna just nu. Det var för att jag var ensam när jag började att göra det. Och då spelade jag bara som trubadur. Jag började på öppna scener och sånt där. Så att... Och så kom du in för 2 år sedan, hörde jag. Ja, det är bara 1 år sedan till och med. Eller 1 år. Mm. Men alltså, vi har ju en gemensam vän i keyboardisten. Ja, Johan Almstig ska vi säga. Han som är sjuk idag. Det är han som är kanske den mest självklara. Det är han som har producerat de låtar som jag har gett ut nu då på Spotify. Tillsammans med mig, men det är han som är producent kan man säga. Och även musiker då, på många instrument. Och jag har ett så stort kontaktnät också med musiker, bland annat Jonas som är både konstnär och musiker. Ja, och jag ska ju säga att den här killen då är gemensam. Vi har setts genom hans studio där du spelar in och jag har spelat in en del saker där också. Mitt skapande av musik är då också det hobbybaserat kan man kalla det för. Men Johan förstår mig och jag tror att han är bra på att förstå överhuvudtaget i sin studio. Och han har så bred musikblick kan man väl säga. Väldigt bra lyhörd så här och är väldigt noggrann med ljud och i produktion och sådär. Vi gör det ju på hobbynivå liksom, alltså bredvid våra jobb och sådär, så det tar ju väldigt lång tid att få till musikstycken. Alltså, om man vill vara så här noga, vilket det jag tycker ändå det känns skönt att
det jag hittills har gett ut på till exempel Spotify och alla de andra kanalerna där de automatiskt hamnar också. Att jag är ganska nöjd med, eller är väldigt nöjd med produktionen. Jag hör om och om igen, så, ja men vad bra att vi var noga med det här. Vad bra att vi skickar den på mastering och liksom det låter bra. Allting hörs som vi har tänkt och vi har tänkt om många gånger och sådär. Så. Men jag tycker det märks när man lyssnar till exempel SoundCloud eller ja. För att det är väldigt... Ja, några. På SoundCloud ligger det mycket skisser såklart. Ja, ja. Där är det mest sånt som jag gjort själv innan. Men några av de nya ligger där också. Mm. Som Sagofrön låg där till exempel. Den som finns ute på Spotify. Det är samma. Och vad är då Sagofrön för någonting? Ja. Ja, i låten är det ju det har en anekdot. Egentligen så var det väl, det finns ju någonting som heter Sago som är en slags spannmålsprodukt. Som jag tror att det kan ha varit i Afrika eller det kan ha varit i Sydamerika, jag vet inte, men det jag hörde, och det här är ju bara liksom någon som har berättat en gång för länge sedan, att ja, men det var någon som hade sett ett program om hur det var när missionärerna kom till den här indianbyn eller den här platsen, infödingsbyn, och ville lära dem massa saker som västerlänningar, som att odla och tro på Gud och sånt där också, ja. Förstås. Liksom. Men då förstod de inte riktigt varför de skulle hålla på med det. När det fanns, det var ju bara att gå in och plocka så här sago. Frön, eller sagogryn hette det då. Sagogryn. Mm. Det har man ju växt upp med. Ja, precis. Och i min fantasi blev det här någonting då slängde de plogen och när de inte var bevakade eller överbakade av de här västerländska prästerna och missionärerna. Så det här behöver man inte hålla på med. Vi har aldrig gjort det förut. Vi behöver bara gå och hämta mat och lägga sig och sova under liksom. Och så tänkte jag, det var så, sen så tänkte jag att det finns ju, och sen vad det exakt var, så jag bytte bara namn så att det blev Sagofrön som inte är något spannmål på riktigt. Men, så det blev ju en idé istället, kanske, att man vill, men ut i skogen, stoppa dem i munnen, smälta ner dem. Och var en alltså, del av det ju. Ja, och det är ju egentligen, ja, jag brukar inte vilja kanske så här, berätta för mycket vad de handlar om, för att det är lite olika för olika mottagare tycker jag. Jag försöker hålla dem ganska öppna på det sättet. Människorna vill lära mig att göra som de gör. Hacka, gräva, plöja och så. Det är lite olika. Jag har väldigt lätt för att göra melodislingor och liksom så ackord för alltså tralliga eller roliga för mig melodier och halvlåtar så där. Mm. Det har jag många som helst, men det är ju texterna som är svåra. Mm. Det är därför det inte blir så där jättemånga låtar per år. Det rör sig om 2-3 stycken, 4 kanske. Det är ju inte så dåligt. Nej, alltså, nej, inte om man är där så har sållat. Liksom. Mm. Jag orkar inte. Jag tycker det är så svårt att skriva texter, så jag vill inte skriva texter till sånt som inte blir någonting i slutändan. Mm. Så det är lika bra att gå på där. Annars kan man lämna det liksom, och göra något annat. Mm. Nej, men sen, det är ofta parallellt. Det kan vara en strof som jag kommer på då när jag går omkring och gör något annat. Som jag hakar i och kommer på en till. Ofta behöver man sedan två på något sätt för att spela eller liksom hitta någon slags dynamik i resonemanget eller så.
så sammanför jag det när jag sitter och spelar melodier liksom. Provar, ja, men det där kanske kan funka, eller så dyker den bara upp. Och när kommer andra in i processen? Är det när låten är färdig? Ja, hittills har det varit när den är helt färdig och kanske spelad flera gånger live och jobbat med. Då framför du den själv på gitarr då innan du vill ha in bas? Eller? Ja, ja, precis. Då sjunger jag som trubadur. Så alla låtar som jag har är ju görbart med trubadur. Nästan alla. Vi har en låt till som kommer, som släpps nästa månad, som heter Livmoder och jord. Den kan vi nog inte göra som trubadur-låt. Det kan man, alltså melodiskt, men det blir ju inte samma sorts låt då. Det är ju ganska rockigt slut på lite mer bautakörer och... Nej, det är lite annorlunda. Men den börjar ganska lugnt. Så det är framtidsplanen, det är den här... Att... ja, men, Livmod och jord. Ja, det är ju nästa låt som kommer. Den är ju liksom klar. Den är, så att... Det är när det gäller utgivning så är det den, men det, vi håller på att slippa på nya låtar. Ja. Jag har en skiva på gång. Vi pratade just om det, Jonas och jag här. Han var lite sugen på kanske hjälpa till och hitta beats och göra liksom någon slags beatgrund till. Vi ska börja med en låt och se hur det funkar. Men med ganska fria händer, och både elektroniskt och... Jo, absolut riktiga instrument, men också elektronika. Det är ju min grej här i livet, så är det bas och trummor. Jag har spelat mycket svart musik, och det har varit trumset, och det har varit, alltså svart musik menar jag, den som utövas oftast. Det låter ju prejudice, men det, jag menar Afrika, Jamaica, Sydamerika. Jag har spelat nästan ingenting som är som rak rock i mitt liv, bara slagit följe med världsmusik och kurviga, synkoperade saker. Jag älskar Yosundur, jag älskar reggae och soukous och alltså sådär. Och det är därför jag spelar det här instrumentet då, såklart. Det följer ju på det. Det finns en basal som vi pratade om här innan, och det hör ju till det här intervjun. Att jag skulle prodda, för min uppgift i det här, som jag upplever det, är just att ha en afrikansk, ska jag säga, alfa hen, höll jag på att säga. Yes. Man får inte säga alfa han idag. Nej, alfa hen heter det. Alfa höna blir det. Ja, nej, just på engelska. Nej, men alltså någonting som är som bas och trummor är coolt och baserat från marken, va? Eftersom det också är... Du kan... Ja, men det är ganska intellektuellt från mitt håll ändå, får man säga. Mycket vrida och vända på liksom på texten och kanske även på musiken och ackorden och så. Så att det är lite klurigt. Mm. Och det du menar är liksom att du ska möta det här kluriga med lite rå bara. Ja, balls liksom sådär, eller ska jag säga. Det är ju tjejer lika väl, men liksom lite jordstamp och basal enkelhet sådär som är basgångar. Verkligen ligger något i det. Alltså det är ju bra, det är bra när grejer möts. Det blir ofta spännande. Ja, absolut. Särskilt om du ska vara ensemble, om du inte kör. Trubadur är ju redan färdig som, tycker jag. Ja, det tycker jag är sådär. Liksom. Det kan väl vara... Ja, alltså, jag har inte hållit på, så jag har ju inte haft någon publik och så, men direkt alltså något större. Men, så jag har ju varit i så här öppna scener och sammanhang, men absolut, det skulle jag kunna vara igen. Om jag hade en intresserad publik som ville lyssna på mig en halvtimme, så skulle jag kunna sitta på en stol och spela 10 låtar. Absolut, jättekul också. Ja, så det ena utesluter ju inte det andra. Vad sa du? Ja, men jag tänker att där musiken är adresserad till någon. Ja. Om man sitter på en pub är det ju... Precis, så att man ska nog lyssna på texten kanske lite för att tycka att det är okej. Jo, men din musik kräver det. Men det icke dess förty är ju jävligt härligt om den är cool också. Ja, inte, för att en beat är ju alltid bra. Alltså, det tillför ju någonting väldigt mycket. Alltså, jag tror att alla tyckte att det var mycket, mycket bättre för att du var med på att det var. Det blir någon sorts sån här...
ska jag säga, som inte ska fundera så mycket, utan det är ju kroppen verkligen. Trummor och bas är ju kroppen. Och sen är det huvudet som tänker och textar. Man drog sig med, det blev ju lite olika versioner. Det blev ju några som blev väldigt snabba idag. Inte bara på grund av dig, utan jag drog sig med av att jag fick ett nytt instrument bredvid mig. Och som är orepat också. Ja, men du sa ju det. Oj, vad den gick snabbt. Ja. Dina texter är ofta poetiska och tänkvärda och känns som ett budskap. Är det medvetet? Ja, det är det ju. Du vill få ut, du vill säga. Alltså, det är det som... Sen kan det ju vara lite som sagt olika hur man tar emot det. Vad man ser, vilket budskap som man ser det som, så att säga. Men det ska jag säga. Öppna budskap, så då. Men visst, jag kastar ut någonting. Ja, eller tolkningsbara i alla fall. De bygger på en stor, ska jag säga, erfarenhet av och tanke om livet och relationer och också om, jag ska säga, humanistisk bas är de ju på, tycker jag. Ja, jo, alltså det speglar ju liksom kanske vem jag är och sådär, så ganska mycket. Förhoppningsvis gör det. Men, det gör det, det kan jag säga. Att, så det är ju ganska, jag har väl märkt att det är lite två typer, antingen är det relationstexter som handlar om relation, eller så är det sådana som Sagofrön och andra som handlar om mera en slags jag kallar det fenomen, men livssituationer, bara allmänhet eller upplevelsen av samtiden eller ja. Jag skulle flika in att jag tycker att det är en sund samhällskritik, alltså den här framfarten. Att det är för lite lyhörhet i världen, och den sjunger om en del. Att glöm framfarten och se det lilla, och det är väl det jag upplever att det handlar mycket om. Är det inte, stämmer det? Ja, men lite att man ska, det är lite så här att sys till dig liksom. Eller att lev nu och inte vänta till pension liksom, för att du ska kunna göra det du vill göra. Sen så försöker man ju få någon slags intressant, alltså alla har ju skrivit om alla de här sakerna som jag har skrivit om, men jag förhoppningsvis gör det på ett lite annorlunda sätt kanske, men en vinkling som inte gjord riktigt innan. Den heter Det kommer när det kommer, och den tänkte vi spela nu. Den är lite halv happy. Det blir aldrig riktigt happy. As happy as I can be. För all del vet du hur det brukar vara. Förväntningar och sånt kan gå i stå. Här inne känner jag mig lite vilse. Men morgondagen kan man inte se ändå. Vi är nog säkert bäst att inte veta vad
började din musikaliska? Ja, men... Eller när kom musiken in i livet? Ja, men det är klart att det var tidigare än då när jag började spela musik. Mm. Men de här svenska låtarna började jag skriva för 7 år sedan ungefär då. Mm. 46. Och, men jag hade ju hållit på, jag hade varit med i ett band på 90-talet till exempel. Och lät som The Doors ungefär. Mm. Och då sjöng jag bara. Men då skrev jag också låtar tillsammans med en annan i bandet och sådär. Så jag har skrivit låtmusik innan. Men jag hade inte gjort det innan det. Så att jag var 24 år när jag började, kan man säga. Och sen dess så var det ett litet håller vi på några år sen, så var det ett litet tomrum där som jag kände att man ville ju hålla på med musik när man väl hade börjat, va. Men ja, och så hände ingenting. Alla i min gamla band, så de fick ju också familj och barn och jag med och så där, så att ja, man försöker väl hålla på lite, men det händer ingenting och så. Men man är på lite Cubase och liksom latchar och skriver någon låt. Och, men det var ändå då för säg 7 år sedan som jag försökte skriva på svenska. Och då blev det annorlunda faktiskt. Det blev bättre och mer personligt och mer precis. Liksom. Man kunde uttrycka sig mer precis än på engelska. Det är lite svårare. Jag skriver på svenska. Jag tyckte det var, ja, fast det beror på. Det blir mer banalt. Det, ja. Man måste tänka mycket mer på. Kanske. Absolut. Men det gäller bara att vara, vi har pratat om det mycket du och jag, hur man ska hålla sig stram språkligt. Och också lita på betraktaren och dess förmåga att tolka. Ja. Eller, så att man inte, så att man törs ta shortcuts med snygga och sånt, ja, där. Ja, precis. Så man, och inte bry sig om någon förstår, för man behöver inte förstå. Man behöver inte vara övertydlig, nej. Och jag vill ha ett meningsfullt förflutet. Och i band, och det var helt ivrig som en gosse, bara helt så där. Det var hade dessutom turen att få ha ett hemma, vi bodde i hus, så fanns det ett uthus där man kunde få trumma av sig. Har varit, spelade du riktiga trummor då? Ja, ja, absolut. I massa år och i olika konstellationer. Ja, djembetrumma är också en riktig trumma, det var inte det. Men du fattar vad jag menar. Låta den falla tillbaka på dig själv. Nej, men alltså, ja, sen så började jag spela in och jag var så där, det var så otroligt kul tyckte jag att man kunde, för då fanns det ju ingen digital teknik, som man skrapade ihop pengar på hemtjänst och samlade till en, ja då så, då samma väg. Men då, för att få pengar till en inspelning som var precious och jag hade gjort 2 låtar och skulle iväg och få den inspelad på riktigt, och det var helt magiskt tyckte jag. Och sådär, ett landskap, att det gick att skapa det, och sen, det kostade ju då, så, men då var det extra kul för det var lite dyrt och sådär. Det blev helt biten av det, sen så en musikalisk resa som har pågått sedan dess i olika, med olika folk från olika världsdelar och sådär. Faktiskt, jag spelat med sydamerikaner och lärde mig andinsk musik och sånt där. Och sen Jamaica och sen Afrika och trumkurser och Falun folkmusikfestival och ja, det har varit allt. Jättekul. Vad är era framtidsplaner? Ja,
egentligen min framtidsplan, man kan ju inte säga någonting om vad som kommer att hända. Så det är ju inte så intressant. Det är som jag sa, det kommer när det kommer. Vi tänker musikaliskt. Ja, men min framtidsplan är, en av dem i alla fall, är att jag ska försöka landsätta, spela in, jag har en hel skiva som heter, den går under arbetsnamnet En bok om kärlek, men den kanske kommer att heta något annat, men det handlar om en relation liksom. Som ett album då? Ja, som en 13-15 låtar lång historia liksom. Som typ. Olika kapitel? Ja, det kommer att vara ett kapitel, som en bok liksom också. Och, så kommer det, så här, och den ska jag försöka genomföra. Det är väl där jag till, funkar med Jonas beats här, idé och känsla. Om han gillar det också så kanske det blir början till det. Mm. Sen kommer vi att göra det här i Studio Nova hos Johan Almstig då. Det var ju väl trevligt att sitta här. Det är ju lite som att jag är berusad redan på något sätt. Så här, ja, med han har haft konsert, intervju. Det, så här. Skönt. Ja, som en två öls berusning. Så här. Mm, bra. Nice. Nice. Så vinet behövs? Nej, egentligen inte.